Hej, jag heter David Stjärnholm och jag är struktör. Du lyssnar på Klart, det seminära poddradioprogrammet från Stjärnholm Consulting om god struktur, att få koll på läget och mer tid över. Har också du då och då upplevt att du har ett helt sammelsurium av bollar i luften och att du skulle behöva få en överblick för att reda ut vad som har högst prioritet och vilket som är nästa steg? Det kan handla om arbetsområden för dig själv som person eller för hela din verksamhet. Här är en snabb och effektiv metod som har gjort nytta för såväl mig som för flera av mina kunder. Gör så här. Ta ett tomt liggande A4-blad. Gäller detta hela verksamhetens arbetsområden, ta i så fall med din ledningsgrupp eller några nyckelpersoner till en whiteboard istället så ni har gott om plats och så alla kan se ordentligt. Där på ytan det först faller dig in. Skriv namnet på det första projektet, arbetsområdet, att göra uppgiften, bollen, som du kommer att tänka på. Skriv nästa och nästa och nästa namn där du tycker att de passar på tavlan eller bladet tills dess att du har tömt huvudet på bollar som du har i luften. Du behöver inte anstränga dig för att ställa upp det snyggt utan försök att låta den här uppställningen representera var du ser projekten i ditt synfält när du blundar. Nu har du alla bollarna på tavlan eller ditt blad. Ta en röd penna och ringa in de projekt eller arbetsområden som är helt akuta med en cirkel eller med en oregelbunden form som visar hur stor plats projektet tar i ditt sinne. Ta nu en blå penna och ringa in de områden som är viktiga men inte helt akuta, med också de med en cirkel eller någon annan form som visar hur stor plats de tar för dig. Ta slutligen en grön penna och ring in de kvarvarande projekten på precis samma sätt. Nu har du flyttat ut alla bollarna ur huvudet till ditt blad eller din tavla och du har markerat hur viktiga de är sinsemellan och hur omfattande de är för dig. Känn efter hur det känns och fundera på om du vill ändra något. Nu är det så dags att gå från klarhet till handling. Med början i de röda projekten, arbetsområdena, skriv i ringen upp nästa steg att ta. Vad är nästa lilla steg som en att göra uppgift? Det vill säga detaljerat och med subjekt, predikat och eventuellt ett objekt i meningen. Fortsätt på samma sätt med de blå och med de gröna projekten. När du har definierat nästa steg för alla de här områdena, för alla dina bollar, för över att göra uppgifterna till ditt system för att göra uppgifter. Och sätt igång med att beta av dem en efter en. Och från att ha känt dig överväldigad och kanske stressad över alla de här bollarna som du behöver ha i huvudet så har du nu gjort tydligt för dig exakt vad du behöver göra på varje område. Och du har dessutom prioriterat vad du ska göra först. Du har kommit till klarhet, till skott och du får upp farten igen. Upprepa det här när helst du behöver. Har du fler sätt att få klarhet, få översikt och komma till skott när du känner dig överväldigad av uppgifter? Maila mig ditt bästa tips på david@stjärnholm.com. Som ni vet så samlar jag på smarta tekniker och förutom att använda dem själv så delar jag gärna med mig till andra. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.